Vi låter ha den gå för Stunning Nala, Bohemian Rhapsody, Swedish Anthem och Ivy Hall Express. Och där går boxen upp. Oj, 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 vilken start på Ivy Hall Express där. Nu ska vi se, orkar den hålla det? Nej, nej, det är Swedish Anthem som har sprungit i kapp men släpper tillbaks Ivy Hall Express upp i ledningen igen. Ivy Hall Express leder in på upploppet före Swedish Anthem. Sen på tredje plats får vi se vad det blir. Men ingen tvekan om, Ivy Hall Express tog dagens första. Grattis Matt. Tackar, tackar. Andra segern, tredje starten. Ja, det kan inte vara bättre, va? Börjat bra i år. Ja, jättekul. Hoppas att de här tiderna räcker nu då till avancemang. Ja, jag har inte hört någon tid än. Nej. Du, tack. Lycka till. Han gjorde ett bra lopp. Ja.